Hej, Lisa Lovie Bäckman heter jag. Jag är ursprungligen från Skellefteå och är nu här nere på Abbesita för att visa min utställning inuti utanpå. Och den består av 33 verk, varav alla är självporträtt. Och i den här utställningen så kommer ni att få se en blandning av uttryck. Det är då bilder som jag skapat mellan 2016 och 2022, senaste 5 åren ungefär. Så det är allt från lekfulla, färgrika, fantasifulla verk till mer mörka, sköra och kanske smärtsamma. Det är lite grann som livets två motpoler som vi har vävt ihop här. Alla är ju då självporträtt, vilket innebär att jag arbetar uteslutande ensam. Och gör allt från att bygga kostym, smink, hår, styling till att planera, hitta omgivningar att fota i eller bygga kanske ett litet scenrum där jag sen fotograferar. Så då när jag fotograferar så använder jag mig av en fjärrutlösare, en liten fjärrkontroll som jag trycker på. Och sen fortsätter processen in i datorn där jag bildredigerar tills jag har en färdig bild som jag är nöjd med. Och då skickas det till print. Och det är det enda delen jag inte gör är att skriva ut dem. Mitt allra första självporträtt tog jag nog 2011. Men sen den bana som jag slagit in på idag, den startade 2014. Och i början var det väldigt så här spontant och intuitivt och lekfullt i stunden. Jag hade inte så mycket tålamod, det var lite kanske hafsigt och slarvigt ibland. Men det var väldigt mycket känsla och uttryck i de bilderna ändå. Sen nu på senare år så har det växt fram till att bli lite mer konceptuellt, planlagt och eftertänksamt. Men jag tycker att den bästa kombinationen är att ha en grov skiss eller plan. För att veta att jag får det material jag behöver för att kunna skapa de här bilderna. Och sen under fotograferingen så är det en process som ofta blir lekfull och där det är mycket magkänsla som styr hur slutresultatet sen blir. Bilderna har ofta många lager så att man kan gärna ta sig tid och titta noga och kika på detaljer. Men också stanna till och fundera kring budskap eller vad det är som slår an hos sig själv. Sen har jag också texter till nästan alla bilder som jag kan tipsa om att läsa till när man tittar på bilderna. I en del av bilderna som är lite mer lekfulla och där det finns väldigt mycket mat med till exempel eller andra vardagliga saker som plastgafflar och så vidare, så har jag försökt ta saker som jag har haft hemma i skafferiet eller som jag får ofta nya bildidéer genom att vrida på ord och begrepp eller att fundera kring relationer eller skeenden i livet. Och